ner på marken. Och så drar sig in en bil, en civilbil. Och då sätter sig en tjock herre på mig och trycker ner mitt ansikte i förarsätet, eller i baksätet. Och så är det två poliser där framme. Och gör det inte fena, va? Efter att vi hade blivit inträngda till skolan, in i skolan, och folk började barrikadera den, så tog jag mig ut ur området. Jag ville i det här läget inte bli arresterad eller bli tagen av polisen, så jag smet ut. Och så säger han: Jonas, din jävla uppviglare. Och då tänker jag, jaha, det är svårt att lägga till. De har bestämt sig liksom. Frågar han så här: är du pappa? Säger han. Så tänker jag, vad fan undrar han så här. Är du pappa till de här kravallerna? Tycker du inte om Göteborg, va? Sådär, va? Och så står han med knytnäven sådär, va, över fejan. Som att han ska klippa till när som helst. På morgonen så var det ett stort anti-Bush-tåg som gick ifrån någonstans till Götaplatsen. Och sen på Götaplatsen så hölls det tal och så. Och sen så var det någon talare, jag kommer inte ihåg vem, men som sa det att vi skulle ställa upp och marschera mot Svenska mässan. Mm. Vilket jag förstod som var planerat i förväg och liksom kollat med polisen att det var okej. Så jag ställde mig i det här ledet och sen så började vi gå. Men bara typ två kvarter senare blev vi stoppade av en poliskedja som står så här och bankar på sköldarna med batonger. Så här. Och vi, eller jag har jag inte alls varför de ska stoppa oss där liksom. För jag trodde att allting var lagligt. Sen i efterhand har jag fått reda på att det var en olaglig demonstration. Men då blev det ett jävla tryck bakifrån varför. Jag står nästan längst fram. Och då så trycks det på bakifrån samt som polisen trycker på framifrån så att. Och sen helt plötsligt så sätter de in en kil, har de, säger de att det heter. Men det är alltså polispatruller med hundar från sidorna, rakt in i tåget. Men de här hundarna är helt rabiata, så de bet allt och alla. Så jag såg från små flickor till gamla tanter bebitna där i tåget. Det här är någonting som hade hänt vid demonstrationen i Malmö igen, eller tidigare. Polisen gick in i demonstrationen och skulle skära av på två ställen för att samla de här svartklädda i en egen klump och sen arrestera dem. Men vid det här tillfället var det svårare för att de var ganska få. Det var en hundpatrull som gick in först av allt. Hundarna var alldeles för stissiga och började bita i alla som de såg, poliser och demonstranter. Och överhuvudtaget var en relativt taffligt genomförd manöver. Så de flesta lyckades smita undan. Nästan alla sprang tillbaka till avenyn för att undgå det här. Och i det läget Så då är det svårt att säga. Det fanns ingen plan längre. Det fanns inga grupper längre. Så de flesta reagerade med sitt kompisgäng eller enskilda. Och det var här som det började bli kravallen. Alltså det var ju totalt krig på gatorna. Det brann överallt. Bilar brann, stolar brann, bord brann. Stenar flög. Ja, det var ju väldigt kaotiskt överhuvudtaget. Och snuten kastade ju själva stenar mot oss. Och det var det som jag reagerade på. Dels att man har gått hela dagen det här med vittfälska. Och alltså den allmänna attityden gentemot, från poliserna gentemot oss. Men det ger också en frihetskänsla. Att så här, vi är här på gatorna. Och det kanske är det sista vi har, men min vrede så här mot, inte så mycket kanske mot polisen bara, utan helst mot det som polisen skyddar i utoppmötet och i förlängningen, bankerna, kapitalet, de multinationella företagen. Och det här med att de multinationella företagen är den riktiga fienden och inte polisen gjorde att man till exempel angrep McDonald's och banker och så vidare.
Vad heter du? Erik Hägert. Hur gammal är du? 21. Då var du 19 i Göteborg. Ja. Och vad gjorde du i Göteborg? Jag åkte ner dit med ett par polare för att delta i några demonstrationer och framför allt också bara uppleva situationen, festa också och träffa folk. Det är Erik som sitter här. Polisen har greppat tag i hans hår och slår honom helt enkelt med batongen som är här. Och Erik försöker skydda sitt huvud, för han har redan fått en smäll i huvudet innan. Och sen efter, när jag såg den här bilden, så blev jag hemskt arg. Jag trodde inte att sånt, att man gör så i Sverige, det trodde inte jag. Så jag marscherade till polisen och anmälde den här polisen för misshandel. Varpå han kontrade och sa att Erik har uppviglat eller anfört mobben mot polisen. Jag vet inte riktigt vilka ord han använde. Ja, så går det till när man talar om vad polisen har gjort. Naturligtvis så har förundersökningen blivit nedlagt snabbare än kvickt. Då lät jag förstora bilden och skrev en text till den. På den står det då: misshandlad, förtalad eftersom han inte har gjort något. Häktad, vilket han var då. Dömd, frågetecken. Allting stämmer utom att man nu skulle behöva ta bort frågetecken. Det här är Västna. Hon är mamma till Erik. Erik missade egentligen alla demonstrationer. Han kom ner lagom till den avslutande Reclaim the Street-festen. Vad är Reclaim the Streets? Ganska löst. Det är mer ett namn som vem som helst har rätt att använda till det de tycker är, passar. Liksom. Började väl i London egentligen, och ja, i New York blev det stort väldigt fort. Gatufester helt enkelt. Med ett politiskt syfte att ifrågasätta vem det egentligen är som har rätten till det offentliga utrymmet. Liksom. Vem ska använda gatorna? Och då säger man att det är de som går på dem. De som bor här, det är vi som har rätten till det. Och de har gjort en poäng av att aldrig söka tillstånd för demonstrationerna. Därför att man anser att den här gatan är redan min. Jag får göra vad jag vill med den. Så det har man gjort en poäng av. Det var två bilar där som spelade musik. Ganska mycket folk redan från början. Och schysst stämning. Det var mestadels ungdomar. Ner i alltså 14-15 års åldern, kanske upp till 25 någonstans där, eller mellan låg det överlag. Sådär. Det var ingen maskering på någon vid det tillfället. Ingen beväpning, inga som bröt upp gatsten. Utan det var, alltså det var en fest, men den var det kanske i en kvart, 20 minuter innan vi blev omringade då. Fram en tjej som hade försökt gå ut därifrån, hade helt enkelt gått fram till poliserna och så står med nedfällda visir och sagt att nu vill jag gå härifrån, jag kan inte vara kvar här. Hon hade fått en smäll, ganska rejäl smäll tror jag. Hon såg lite groggy ut, men så hade hon börjat storgråta och var helt panikslagen. Och den tjejen kan inte ha varit äldre än 14-15 någonting tror jag. Så hon var ju livrädd liksom. Och när hon då inte vet om hon, varför hon är omringad, vad hon ska göra, och när hon verkligen anstränger sig då för att inte göra som man hade tillsagt, för vi blir inte tillsagda någonting. Va? Men när man ändå försöker visa att man inte vill ha något bråk, så fick jag en kraftig smäll. Så det var ju så, folk kunde inte gå därifrån. Där i parken och hörde skott och blev mycket skrämda. Ingen visste vad som hade hänt riktigt. Fick höra olika rykten om olika sorters ammunition och så.